Den nya skogshjälmen Technical, framtagen speciellt för dig som arbetar i skogen, är den mest avancerade och innovativa Husqvarna-hjälmen någonsin. Ingen annan hjälm på marknaden lyckas kombinera så många funktioner och fördelar i en enda hjälm. Vi har lyckats göra hjälmen extremt lätt så att den inte belastar nacke och skuldror så mycket. Den är faktiskt en av de lättaste hjälmarna på marknaden. Du kan anpassa den för en personlig passform och överlägsen komfort så att du kan arbeta bekvämt hela arbetsdagen. Hjälmen har kortare skärm och en ny visirfunktion som ger bredare synfält. När du höjer visiret försvinner det helt från synfältet. Det effektiva ventilationssystemet av nättyg ger en jämn och behaglig temperatur inuti hjälmen. För säkerhets skull visar UV-indikatorn när det är dags att byta ut hjälmen. Reflexerna syns i alla vinklar. Sammanfattningsvis erbjuder Husqvarna skogshjälm Technical låg vikt, brett synfält, personlig passform, effektiv ventilation, UV-indikator och reflexer. Funktionerna och fördelarna skapar en hjälm som förbättrar upplevelsen när du arbetar i skogen. Och du märker det knappt, förrän du verkligen behöver det.